Välkommen till veckans mindfulness-tips. Vecka 4. Hur du kan vara närvarande just nu. Att leva närvarande i nuet kräver övning. Det kan låta konstigt för dig, men de flesta människor lever i framtiden och oroar sig för vad som kommer att hända. Eller är det förflutna och grubblar över vad som har hänt. Det är svårt att vara närvarande i nuet. Men det finns några saker du kan göra direkt nu. Lyssna. Ta en paus en stund för att lyssna på ljuden omkring dig. Vad kan du höra? Hör du musik som spelar? Kvittrar fåglar? Kan du höra konversationen från familjen eller medarbetare? Plingar notifikationer på din mobil? Tona in på din kropp. Lägg märke till din nuvarande hållning. Är du ihopsäckad över din dator? Eller står du rak i ryggen i mitten av ett konferensrum? Hur känns din nacke och dina axlar? Är de hårda och spända eller mjuka och avslappnade? Ju mer du tonar in på din kropp, desto lättare blir det att vara närvarande i nuet. Det är tack vare din kropps kontakt med den fysiska världen. Om du vill vara fullständigt närvarande så är att börja vara närvarande i din kropp en bra idé. Se dig omkring. Observera din omgivning en stund. Om du behöver se den genom färska ögon kan du prova med att räkna antalet blåa saker i rummet eller se hur många likadana saker som exempelvis pennor eller klistermärken som du kan räkna till. Att leva närvarande i nuet är lättare sagt än gjort för de flesta människor. Du kanske lyckas att vara närvarande bara några få sekunder när du först börjar. Men ge inte upp. Ju mer du utövar mindfulness, desto mer naturligt kommer det att kännas och du kommer att få fler fördelar och resultat från processen. Fler tips för att förbättra ditt välmående på ett naturligt sätt hittar du på lighttransmission.se.